Fan, jag har mojo! Det är så coolt det här fisket alltså! Ja, där! Ja det! Ja! Fan, tycker vi tar en till. Hej! Välkommen tillbaks till I båten med Jigga.nu. Idag ska vi få träffa en riktig innovatör. En man som har gjort otroligt mycket för vårt sportfiske i Sverige. Torbjörn Buster Odén. Och det är just Buster som är mest känt för mig i alla fall, och jag tror många andra. Det är just att det är han som har tagit fram Sveriges absolut mest sålda bete, tror jag, inom gäddfiske, och det är Busterjörk. Men han har också gjort otroligt mycket andra beten och liksom är en visionär och har liksom kommit fram med så otroligt mycket grejer före alla andra. Det ska bli skitkul att få snacka lite skit med honom och ta reda på lite mer. Och varför egentligen. Så följ med oss idag så ska vi se till att ha lite skoj. Ja, då är det dags. Ja. Mannen, myten, legenden. Ja, tack. Idag ska vi få fiska med denna herre. Mannen bakom så otroligt mycket. Är det då? Så det ska vi få veta mer om idag. Ja, kanske kan avslöja några hemligheter om livets gång och min tid i fiskebranschen då. Och kanske på vägen några fisketips också då. Ja, det hoppas vi. Det ska bli väldigt intressant. Idag ska vi fånga mycket och kanske hoppas en stor. Ja. Vi hoppas på det. Alltid spännande om man kan få en stor också då, men det huvudsaken är oftast tycker jag att det hugger. Att vi kommer ut, man känner sig på gång och liksom får kasta av sig lite och känna att gäddan är på gång då. Så att har man då tur så kanske vi kan få en stor också då, men det får vi se då. Och sen det viktigaste faktiskt av allt är ju faktiskt gott sällskap. Och det har han ju nu. Förlåt, jag har ja, men ut och kör. Ja, vi kör. Tycker vi lastar båten och drar ut och så ser vi vad som vattnet har att bjuda. Det ska bli jävligt spännande. Det gör vi. Det kör vi. Ja, Buster. Nu är vi framme till första spotten här. Jävligt spännande. Ja. Det är ett sedvanligt troget så låter jag alltid gästen få fisk först. Ja, det är schysst. Man är ju lite av en gentleman. Ja, det är schysst att man får det. Är det något speciellt jag ska tänka på då, eller är det bara jag tar det fort. Ja, jag får väl göra det helt enkelt då. Ja, jag tänkte börja, jag gillar ju hårda beten. Alltså. Jag har ju en förkärlek att fiska med hårda beten. Jag tycker att det krokar bättre och jag tycker att jag kastar bättre och liksom sådär. Så att jag kommer börja med en laserjörk 17,5 cm. Nu är det ju så här växlande molnighet ute med lite sol däremellan då. Då är det här med den här UV-coatingen på blir ju jävligt het. Den har funkat skitbra för mig i de här omständigheterna då. Man kan ju gå på gråa eller röda, men jag tror att man ska ha något som blir en silhuett då, men just den här UV-coatade kan vara jävligt het. Så det tänker jag börja med. Ja. Så att... Jag är ju gummikille så att jag självklart går ju på gummi. Så att en Classic Shad, Motor Oil. Ja, grymt bete alltså, grymt bete. Det fångas många stora ädor där. Där kan man ju både veva eller jörka eller vad fan man vill. Liksom. De där fiskar i alla lägen. Vi får se om, vi har lite viktat här, vi får se om det behövs eller inte. Men vi kommer fiska mellan 2 till 8 meter idag. Det kommer vi göra. Och sen kommer vi försöka fiska lite över gräsbälten. Men mer om det när vi kommer dit. Idag ska vi köra det blir ett litet bakvatten. Och i och med att jag säger bakvatten så är det ett rinnande system som vi kör. Så vi försöker hitta fisken där vattnet är lite lugnare egentligen. Så att de slipper stå och jobba när de ska äta. Stora äder är ju oftast lata äder. Så att, därför blir det feta. Ja, precis. Det blir skitspännande det här. Så att, jag är jättesugen på att börja kasta. Så. Nu kör vi tycker jag istället. Ja, gör vi. Grymt. Skitfiske på dig. Skitfiske. Törs du börja eller?
Nej fan. Gästerna först. Ja då så. Har du spänt slivbromsen? Får man inte glömma. Det är aldrig ospänd. Ja, varsågod och svälj måste man ju säga också. Jajamän. Ja, nu har du ju fått din chans. Ja, precis. Nej, de här, om man har lite längre spö, nu fiskar jag med en 8-6. Då får man ju ännu längre kast liksom, istället för 8-fotare. Så att det viktiga är egentligen, det är klart att man vill ha en rulle som kastar bra, men ännu viktigare är egentligen att gå upp lite längd på spöet om man vill nå längre kastlängder. Just det. Många stirrar sig blinda på det, att man ska ha en rulle som kastar så jävla bra. Och alla våra rullar på Daiwa tycker jag kastar jävligt bra, men dessutom då om man har ett lite längre spö så då känner man ju de där 5-10 meter extra om man går upp lite. Ja, absolut, absolut. Men det har ju blivit så, jag tycker att det har blivit så att man kommer ner på kortare och kortare spön. Jag gillar ju faktiskt ett lite längre spö om jag ska vara helt ärlig. Ja, man får ju bättre kontroll på, man kan ju flytta lina på ett helt annat sätt och speciellt om det blåser och det är lite vågor. Jag menar, då får man en helt annan kontroll och man missar inte lika mycket hugg då. Så att ett kortare spö, visst har det sin charm också då, men jag tycker att man ska ju alltid fiska ett så långt spö som möjligt så att man kan flytta så mycket lina som möjligt och få så bästa känslan liksom, så man hela tiden har en tight linföring då. Ja. Så därför, kan jag fiska med ett 8-6, då gör jag det liksom då, så att... Där satt han. Han högg direkt, han stod där i naterkanten. Det är bara ett litet sprattel men det är hugget som är kul. Ja, det är hugget som är kul. De är fan starka också. Ja, det är de faktiskt. De är fruktansvärt starka. Tog ju direkt liksom. Har fått med gräs på också eller? Nej, det är nog mest snurrande gädda. Ja. Jag tog den, jag säger Alaska hårt, bara för att få in det. Så. Precis i gräsbältet stod den. Jag stod precis och tittade ut på kanten. Sådär. Sitter... Oops. Fast release. Ja, fast release. Ja, det var inget vi ville väga där ändå. Men... Ja, den öppnade direkt den där. Då vet vi att de hugger hos betet i alla fall. Jajamensan. Oj, jävlar vad den här kom. Den är liten också, men den kommer i bra fart. Man kan säga att jag blir outfishad av Lazy Jerk. De är så vilda. Ja, man ska göra kastler och hela skiten. Ja, jag vet. Norrlandsgäddor, strömvattengäddor ska alltid hoppa. Det är skönt när de sitter lätt krokade nu på sommaren när det är så här varmt i vattnet. För att det är väldigt lätt, speciellt för de större gäddorna, att få mjölksyra när de måste fightas länge. Och den sitter kvar länge i kroppen när det är så här höga vattentemperaturer. Så att kan man så ska man försöka återutsätta gäddorna så fort som bara möjligt nu när det är så här varmt i vattnet då. Så därför så var det ingen bild, nu var det en liten gädda, men normalt sett om man inte måste ta en bild när det är varmt i vattnet så försök att släppa tillbaka fisken så fort som möjligt. Och som vanligt när man har fått en fisk så är det alltid bra att man kollar krokarna så att de inte är böjda, fortfarande vassa då. Här verkar okej. Sen så kollar man den första stumpen på linan så att det inte har blivit några gäddan har kommit åt då, eller att den har gått och skavt någonting då. Men det här verkar okej, så jag kan fortsätta fiska då. Och sist men inte minst, som jag höll på att glömma, har man fightat stor fisk så kan det oftast vara så att man kan lossa på slivbromsen. Om man inte är som jag då så här stenhård så att man bara kör med hård broms hela tiden. Men glöm inte att dra åt slivbromsen igen så att du kan sätta nästa mothugg. För det har hänt mig själv mer än en gång att jag fightar stor fisk, lossar slivbromsen, så kastar man ut det igen och så får man ett nytt hugg och så glömmer man bort att man har släppt på slivbromsen. Ja, är det dags nu, Björn? Nu är det dags igen. Classic-tjädern? Japp. Ja, du ser. Så det är ju roligt att fiska när det är snabba. Lite bättre än typ en 90 fisk. Speciellt coolt när de är krokade sådär med så här release-riggar så kan de ju slåss jäkligt hårt i gäddorna. När de inte har något stort bete i munnen som gör att de måste simma med öppen mun. En viktig del är att när man fiskar, i och med att vi fiskar efter gädda och vi sätter ju krokarna rätt hårt. Det är ju att de kan sätta sig lite dåligt. Och då, det vi gör nu är att vi klipper kroken som sitter dåligt.
Då kan vi klippa av de andra också när man håller på. Så där. Perfekt. Kan vi få ut den där. Så. Så kan vi ge den lite tid också innan vi då återsätter dem. Så att du inte bara kastar ner gäddan. Att faktiskt få lugna ner sig när den är redo att simma tillbaka som den är nu. Kanon. Så har vi en säkrare catch and release. Liksom. Så vi inte bara kastar ner dem. Det kan vara att de simmar ner och sen så vänder de sig och sen så dör de. Viss gädda kommer ju tyvärr göra det. Liksom. Men vi kan ju försöka göra vad vi kan för att de faktiskt inte ska göra det. Liksom. Oj jävlar vilket hugg! Helvete vad det small till! Jag höll på att förlora grejerna. Det är därför vi fiskar gädda. Jävlar vi är för hugget. Fan vad pigg den här var. Åh herregud. Det där var ju fan ingen trött vårgädda inte. Fan, får byta kallingar när jag kommer. Ja, det är ju fan karatehugg. Så. Men jag sagt, det är varmt och hon är pigg så att vi ska göra en quick release på henne. Kom igen, så. Ja. Så, nu är man gäddslemmig också. Det var 90 fisk. Ja, säkert. Ja. Jag är helt grym alltså. Fan hårdare än Chuck Norris när Kan man vara det? Ja, det var roligt. Ja, vad roligt. Det var fan coolt hugg det där. Ja. Det coolaste är här i och med att det är strömmande. Det är skitsamma att det är helt spegelblankt. Ja. De har ändå rörelse i vattnet. Det kan vara så att de trycker in betesfisken så att de står någonstans här inne. Jag tror jag ska gå in i din beteslåda här. Och se vad vi har som gömmer sig. Ska du ha hårdbete eller ska du ha... Jag ska ha ett mjukbete. Ja. Har du någon vitbuksbete? Vitbuksbete, ja det finns. Den gråa tror jag är stenhårt på i det här vädret liksom då. Så att... Sen har jag ju små 20 då, men jag har nog inte så många 25 med med vita magar. Vänta, är det här också UVn? Ja, yes. När är vi färdiga? Ja, men det här tror jag att du gillar. Det är ju några av de första betena som vi fick hem då. Av ett nytt bete för år som kommer faktiskt börja levereras ut i butikerna nu under juni-juli månad då. Den har ju då en paddel som är med så här ribster, så den rör sig som en mellanting mellan en tail och en shad kan man säga. Så att det gör att de kan fiska dem extremt långsamt eller man kan speeda på dem liksom om de vill. Men framförallt så flyttar de jättemycket vatten då. Så det här tror jag stenhårt på. Alla vet ju, eller ska man säga, alla gäddfiskare känner ju faktiskt till Buster Jerk. Ja, jo, det är nog så idag. Det måste jag nog säga. Men varför tog du fram det betet och i den tiden? Alltså, jag brukar säga att timing är allt när det gäller beten kan man väl, eller betet, timing är allt här i livet. Oavsett hur jävla bra idé man har så är man fel i tiden så kommer det aldrig bli någonting. Liksom då. Men på den tiden när jerkbait-boomen startade i Sverige, då var ju vi med och drog igång det här. Liksom, att vi hade ju hört om hur bra det var att fiska liksom, grunt i skärgården och efter stora gäddor. Men då fanns ju inte riktigt beten alltså för att kunna fiska effektivt på det här grunda fisket. Och då hade vi hört om det här jerkbait-fisket som de hade i USA då. Alltså att då fiskade de mycket grundfiske och då var det speciella beten utan sked som inte gick ner någonting. Då. Innan det här, de flesta som fiskade gädda i skärgården, då hade man 11 fotspön. Man fiskade kanske låg och jiggade på grynner eller man fiskade så här 5-6 meter. Men successivt så lärde vi oss då att gäddorna bodde ju gärna in i de här gräsbevuxna vikarna och sådär. Och även om man fiskade med sådana beten som fanns då som en saltwobbler eller en bomb eller någonting, så alla de gick ju för djupt. Och de gjorde inte det här rätt. Det gick inte att fiska effektivt med de här grejerna då.
Så då började vi snegla på det här med björkbetfisket då, och folk importerade ju beten från USA och sådana saker då, och för att liksom lära sig det här då. Men sen så började även européerna med björkbetfiske. Holländarna var ju tidigare med det här att liksom ta fram coola grundgående beten, för de hade ju sneglat på USA hur det funkade där då. Och det där kom ju liksom flytta sig längre norrut med holländarna som var mycket och fiskade i Sverige då. Mm. Så kom vi i kontakt med det här glidersfisket. Alltså från början de första jerkbeten som fanns och som vi fiskade då, som startade alltihopa. Jag menar, det var ju jerkbait, alltså beten som var tvungna att rycka för att få någon form av gång på det. Just det, precis. Holländarna de där sen, de kom ju fram med det här gliders, alltså beten som du kunde veva eller liksom du egentligen kunde fiska med ett långspö då, som liksom gled ut åt sidan. Du behövde inte rycka dem utan du kunde fiska dem aktivt med spö och rulle liksom då. Och på den tiden så jobbade jag på ett annat företag och då sålde vi då bland annat då sådana salmobeten och det där som var några av de första liksom heta jerkbeten på marknaden som man kunde kasta långt för man hade inte sked, man kunde fiska dem grunt och man kunde veva hem dem då. Så jag tänkte så att det bästa är ju inte ännu gjort. Man kan ju liksom ta en bra idé och göra den bättre. Jag brukar alltid säga att det är alltid lättare att liksom bli bättre på någonting man redan är bra på än att liksom bli bra på någonting man är skitdålig på. Mm. Så klart man får snegla på andra och liksom fundera på vad har de här gjort liksom, och kan man ta egenskaperna från det här som någon har gjort och så utveckla det ett steg till och ett steg till liksom, för att få hela tiden driva saker och ting framåt och få göra bättre saker. Då. Och det är ju något som har drivit mig hela livet då, från det att jag började bygga beten liksom och tälja utav trägrenar på landet då. Så det är ju någonting som du har gjort extremt mycket beta. Ja, olika modeller. Ja, jag räknade en gång hemma. Jag har ju svårt att stanna kvar och liksom fortsätta och bara producera för det är inte lika roligt. När jag har gjort någonting som jag tänker, nu är det här så bra, då ska jag släppa det, ska jag gå vidare då. Mm. Så jag räknade hemma i min låda och jag hade, jag tror över 200 olika mallar från beten som jag har gjort då, som jag har klippt ut och sparat. Och då har jag gjort minst ett bet av varje, eller förmodligen fler, bara för att det första var ju inte bra. Då fick man göra en ny. Jag har haft en idé i huvudet, det här, om det ser ut så här och det liksom, då vill jag få att det ska gå så här, de här egenskaperna. Så att jag har gjort en jävla massa beten, absolut. Men det är för att jag tycker det är kul. Och jag har ju inte stannat ännu, men det sista vi har gjort nu, det är de här laserjörkarna i olika storlekar. Ja. Det kommer ju komma andra varianter på de här beten också naturligtvis då, som man kanske inte täcker in då. Men historien bakom laserjörken är ju att från början så fiskade vi mycket i skärgården och då fiskade vi det här supergrunda fisket. Ja. Gäddfisket var bra och då var det som jag sa, då fiskade vi kanske från en 30 cm ibland ner till max 2,5 meter. Jag menar, när vi åkte ut i skärgården då gick man på eklodet och kollade man växterna började på typ 2,8 meter, där la man ankaret och så fiskade man inåt. Mm. Men det fisket är ju, tyvärr så är det borta idag. Tyvärr, ja. Alltså tack vare olika miljöpåverkan och olika djur som har påverkat som sälar och skarvar och allt möjligt. Då. Så det skärgårdsfisket som jag har vuxit upp med, det är inte kvar. Nej. Det är jävligt ledsamt rent ut sagt, men det är inte kvar, utan det fisket som är roligast idag och som är bästa fisket, det är sjöfisket då. Ja. Men i sjöar så fiskar vi lite annorlunda. Vi menar det här grunda fisket som man håller på med i skärgården, det är ingenting man gör i sjöar. Utan de flesta och bästa sjöfisket, det är ju någonstans fiske kanske mellan vad ska man säga, 2,5 ner till 7-8 meter. Då. Och det mesta fisket bedriver man kanske då från 2,5 till 5 meter. Och har jerkbaits då som simmar upp i ytan, jag menar, visst kan det vara effektivt, men det är inte alls samma sak då. Och då gjorde jag laserjörken, för att tanken är då att den är ju rätt rak fram i skallen då. Det är för att den ska ha det som en stor sked. Jag menar, så då kommer den här raka skallen gör att betet hålls kvar på djupet. Mm. Sen är det ju spolformad, vilket gör att man kastar den ännu lite längre, vilket kan vara en fördel på sjöarna. Det märker ju nu när du fiskar gummibete och jag fiskar hårbete. Ja. Jag kastar ju längre då. Och sen har jag förfinat formen lite på den då, så att gäddorna rinner av. De som har trollat mycket vet ju så att tomikpluggar där, man tappar aldrig någon fisk på dem. Varför? Jo, för att de är runda bak till, så att alla som hugger på dem, då rinner de av i bettet och så fastnar de på bakre kroken. Va? Det är likadant på laserjörken. Hugger gäddorna så rinner de av och fastnar alltid på någon krok. Då. Så att man kan säga att det här är en insjöjörk, rättare sagt. Det är bete som vi fiskar, ska kasta lite längre och fiska lite djupare, som är anpassat för det fisket vi faktiskt bedriver idag. Då. Just det. Så det är laserjörken då. Det är historien bakom den och lite annat då.
Ja. Men det kommer nya grejer så småningom. Ja, det är klart. Det kommer väl aldrig sluta tillverkas. Nej, det kommer aldrig. Det är när jag sitter i rullstolen och liksom inte når fram till borrmaskinen och liksom sågen. Då. Så att, ja, men det är roligt att hela tiden försöka ta fram nya saker. Inte bara för att sälja, utan jag tar fram nya saker för att det är roligt och det ska tillföra någonting till mitt fiske. Då. Och ibland så når det ut i produktionen. Ja. Oj, jävlar vad det klippte på! Liten? Ja. En naggande god. Ja, precis. Här var väl jag sett på toppwaterbete nästan. Det här är garanterat klippt toppwater. Ja, så jävla häftigt. åh jävlar, han ska in i båten. Där slapp vi honom. Så, jag körde i quick release. Jag har ju mitt speciella halvryck för att kroka loss dem i vattnet. Då. Du gillar verkligen så här old school färger, eller hur? Ja, Ja. det är ju mitt kall. Sådana där overdressade grejer med massa extra fenor och skit, det är inte min grej alltså. Nej. Alltså om man ser till det som är coolt, som gamla saltwobbler med där stubbe, som inte har några påklistrade ögon. Det är ju, folk vill ju ha det. Alltså. Gamla Vestinarna där som gjordes också med, det var inget påklistrat, utan det var ju liksom, det var lackat och det var ju liksom de här old school färgerna. Precis. Det är ju det jag gillar. Alltså jag tycker att allt det andra, det där med alldeles för mycket, enligt mig då, speciallacker och fjäll ovanpå fjällen och hit och dit. Ja, vet inte fan alltså. Här sticker upp något. Ja. Här är en massa stubbar. Där kommer jag loss. Jag har ju precis haft ett bottennapp och kollat lina så att det är schysst och krokar alltid så att det är schysst. Och, jag fiskar ju med en titantafs. Det här är ett material som vi säljer på Daiwa då, naturligtvis. Då. Men jag tycker det är superschysst för att det blir nästan ingen kink på det. Och man kan ha tafsen väldigt, väldigt länge. Så att jag föredrar det här. Jag vet att Björn han fiskar med fluorkarbon. Det är också ett alternativ som man kan använda då. Fluorkarbonen har ju den fördelen att det är väldigt nötningståligt, plus att just för gäddfiske så är det rätt schysst att kunna ta tag i tafsen precis när man har en gädda vid båtkanten. Då. Men sagt, det finns flera olika alternativ. Jag tycker jag får bästa gången och liksom schysstast med titan, då, men fluorkarbon kan ju också vara ett jättebra alternativ när man fiskar gädda. Vad det känns som att det ska börja regna nu. Ja, det är lite tungt. Gräs. Gräs. Ja! Gräs. Konstigt gräs det där. Jävla häftigt hugg. Myskogräs. Det är myskogräs. Du stod och röck i gräset och då så högg hon. Så jävla häftigt hugg alltså. Gräs, boom! Tjockt gräs där va? De stod i gräset. Ja, de brukar göra det. I alla fall en av dem. Jag kommer inte åt kroken. Så. Ja, gillar den där. Jag har lite att göra nu. Du har gjort ett nystan och alltihopa. Jajamensan. Men det är ju värt. Har du sagt varsågod och svälj för mig? Den där? Jag har inte. Nej, det förklarar saker. Oj, där satt den. Alltså den här är inte stor. Men den högg ju. En hög som är stor? Hon högg som är stor. Vet du när hon tog? När jag speedade på. Hur det va? Då var det helt plötsligt aktuellt. Så. Men hur hamnade du egentligen på Daiwa då? Long story short var ju att de skulle öppna eget i Sverige. Okay. Eller eget i Europa liksom. Det hade ju gått ut. Daiwa hade ju en vision från Japan om att de bara ska ha egna återförsäljare i hela världen helt enkelt. Då.
Ja. Och första stället, det fanns ett företag som heter Eloranta som hade dive-agenturen sedan länge i Finland. Yeah. Och när de fick det tufft ekonomiskt och la ner helt enkelt, då såg Daiwa chansen att börja då den här egna satsningen på att ha egna led. Då. Att man började i Finland helt enkelt. Då. För där var det vakant. Det var ingen som hade Daiwa sen Eloranta hade gått i konken. Då. Just det. Men deras mål var ju naturligtvis att ta åt sig alla sina egna försäljningsområden. Så näst på led då var ju då Sverige, Norge och Danmark som låg under Bios där jag jobbade då. Så jag var ju säljare på Bios innan jag började jobba på Daiwa och sålde Daiwa åt Bios. Just det. Och jag hade ju en hel del kontakt med Daiwa eftersom jag har jobbat med dem då och tagit fram massa spön och grejer och annat tillsammans med dem då. Okay. Så vi hade ju redan en relation. Så naturliga för dem blev ju när de skulle ha folk som säljare i Sverige då, att de kontaktade mig. Då frågade de om jag ville följa med över helt enkelt. Då. Så och med dig fick de även Lazy Jerk och mycket annat. Och mycket annat. Även spöna, hur mycket är du med att ta fram spöna? Ja, det är ju bland det lättaste. Daiwa är ju så, vi har ju flera egna spöfabriker då. Ja. Så att jag törs säga att vi är ledande på vad gäller spöteknologi då. Ja. Så att vi försöker hela tiden anpassa. En del av vårt sortiment, då tar vi spön som är ska man säga, Europa-anpassade eller USA-anpassade. Men de allra flesta spöna, de tar vi fram själva. Att vi bestämmer själva vad vi vill ha för typ av längder och aktioner och sådana saker. Då. Ja. Ibland så kuggar det över så att det finns kanske något spö i Tyskland och en Prorex-serie som att de har 5 olika spön. Så men det här passar ju för svenska fisket också då. Ja. Men de flesta spöna, de tar vi fram själva då. Som exempelvis de här som jag fiskar med nu då. Det här är ett Prorex AGS-spö. AGS står för Air Guide System och det är de här speciella ringarna då som är gjorda i kolfiber som också är ett Daiwa-patent då. Ja. Ju lättare ringar man har desto mindre belastar man klinga med ringar och då så blir den då känsligare och man liksom känner allting på ett helt annat sätt då. Så vad man försöker göra är att ha en så lätt klinga som möjligt och ha så lätta komponenter på klingan som möjligt då. Ja. Så att det är till och med så att om man tar loss alla de här ringarna som sitter på det här spöet och väger dem, så väger de lika mycket som nedersta ringen gör på ett vanligt spö om du hade haft en metallring då. Så det är superlätta ringar som liksom minskar det här egendarret på klingan och allting så att du kastar längre och du får en helt annan känslighet då. Ja. Så att, ja, de är otroligt lätta. Ja, de väger ju nästan ingenting då. Och kombinerar man dem med de här moderna typ rullarna i 200-storlek eller 300-storlek som också är väldigt lätta, som är byggda för att vara lätta, så får man en superkänslig kombo liksom då. Verkligen, verkligen. Så. Men det jag spöet jag fiskar med nu, det här är, måste jag säga, är en av mina absoluta favoriter. Det här är då AGS 40-100 i klinganmärkt då. Det är inte superstyvt. Det klarar av att kasta 100 gram, men när jag fiskar mina vanliga laserjörkar som väger 85 gram så är det tillräckligt snabbt för att driva fram dem om jag vill jörka dem då. Men fortfarande är det så känsligt och så djupt i aktionen så jag tappar väldigt lite fisk på det. Ja, jag tycker många spön kan bli för stabbiga helt enkelt. Man måste ju ha kralliga spön för att kunna fiska vissa beten. Man vill ha lite följsamhet också. Ja, precis då. Men samtidigt vill man ju inte tappa den fisken när man har krokat den då. Så att det är alltid en balansgång det där hur styvt spö man ska ha kontra till hur tungt bete eller vilken typ av bete man fiskar. Just det. Det är ju viktigt att förstå att spön har ju olika aktioner beroende på vad man ska fiska med dem. Vi gör ju inte alla våra spön med samma aktion. Om du jämför dem så är de ju olika oftast i aktionerna. Du kan ju ha snabba toppiga spön som är bra om du vill rycka hem ett bete då, så att du liksom kan klinga fungera liksom nästan som ett jerkbetspö. Eller du kanske vill ha spön med en djupare aktion som är lämpligare att fiska gummibete med som du inte rycker utan du bara vevar hem etc. Så det är ju viktigt att man anpassar spön till vad man ska fiska för beten också. Så, men jag har sagt, det här är ett av mina absoluta favoriter. Jag tycker att jag fiskar sällan beten som väger mer än 100 gram och det kastar bra och framförallt så håller fisken jävligt bra när jag krokat dem. Så det är jag supernöjd med. Ja, det är jättefina spön. Alltså verkligen. Ett spratt. Den där var lite sprattlig.
Så du vet, jag tog den på så här sprattelmanér också, att jag vevade snabbt när den landade i vasskanten och så Ja. blev stopp. Han kunde inte låta bli det där snabbjörket. Det gick inte att hålla emot helt enkelt. Det gick i brallan för den stacken. Har du förstört inte mitt bete nu? Så. Bra. Tack. Ja, vi har ingen vind. Det gör ju inte så mycket in i älv. Men nu regnar det, ingen sol. Och det känns som att kraftverket inte släpper på. Men Björn, du är ju ett solsken. Ja. Du får göra någonting åt saken alltså. Precis. Kanske kan sätta dig på drönaren och åka upp och lysa lite på oss. Ja. Kanske gäddorna blir pigga och glada. Ja, det kan man ju hoppas. Ja, jag vill bara försöka kasta omkring sig och samla upp dem och se om de kommer igång helt enkelt. Ja, vi lägger väl en liten grann tid här till. Och sen så byter vi plats tycker jag. Ja. Men har vi något annat spännande ifrån Daiwa som komma skall? Till nästa år. Ja. Vi har en helt ny spöserie, den där XR Signature. Ja. Det är massvis med nya spön. Coolt. Prislapp? Det är XR-serien så de kommer ligga där mellan 15 till 1900. Ja, prisvärda spön. Ja, lätt. Sen kommer ju massa nya rullar. Alla haspelrullar, de här Fiego, Legalis, XL byts ut. Okej. Ja, men det är ju mest kosmetiskt då. Ja. Och lite nytt material som blir lite lättare. För det måste man ju verkligen ge er och rullarna. Satan vilka bra rullar ni gör. Nya abborrullar, nya gäddrullar, TVS-rullarna kommer ju. Ja. Så att, vi har skitmycket nytt nästa år. Kul. Nya Gore-Tex-ställ. Ja. För 4000 spänn ut. Typ. Bra. Ja. Som är isolerade. Så enlagers Gore-Tex men ändå liksom Gore-Tex. Så det kommer. Här sen har vi det på spön och rullar så har vi ju det som kommer. Det kommer lite så här kidsrullar, det kommer nya kombos. 3 olika nya kombos. Det har ju sålt ut i helvete i år. Ny lina kommer ju. Här japanska, den här Tournament 8 kommer tillbaka. Okay. Så att vi har fullsmetat liksom. Kul. Fuck. Det här var bättre. Såg du hugget på den? Ja. Lite längre ut också. Ja. Det sa bara bonk i det jävla hugget. Bonk! Ja. Men jag är även känd som en pike stealer. Jaha, ja. Fast det där var ju... Men jag var snäll nu. Ja, tack. Men ett bra tips när det regnar ute, det har på sig gympadojor. För att man ska kunna krama ur juicen. Ja, precis. Det var skit. Ska jag ha på den? Nej. Jag behöver grävskopa. Nej. Tar du en grävskopa? Nu kör vi till den. Rätt. Nu blir det en pike stealer-kast. Ja, det hade jag väl haft ju. Varför fick jag inte den för? Beteslåset har gått upp. Måste ha huggt fram. Ja, jag såg det. Vilket jävla hugg! Ja, det var ju där jag hade. Ja. Satan vilket hugg! Ja, jag vet vad det är. Det kanske var samma fisk eller? Ja, förmodligen. Det kan inte ha varit stor den där. Det går ett litet gräsbälte precis här utanför där. Det har ju grunt där inne. Och sen blir... Ja. Kolla. Jävlar vad den kom! Kolla virveln. Försöker du ha ihjäl oss här eller? Ja. Skönt om jag hade träffat dig nu eller? Ja, smack. Stått jiggen i pannan på med resten av livet. Den kan jag för sig förtälja, den där historien, den var inte stor den där. Nej. Jag har tappat för många gäddor. Känner min mojo är bruten. Oj, där kom en gädda på. Varför? Snyggt. Jag trodde att jag hade gräs. På den nivån är det om du förstår. Ja, jag förstår. Jag vevade snabbt för att komma undan gräset. Istället så fick jag en gädda. Och nu förstod gäddan att den var krokad. Och inte in i båt. Som dynamit här. Inte upp i bergen och inte ut på havet. Jag vill ha en öl.
Vad har vi haft? 1, 2, 3, 4, 5, minst 5 hugg på det här stället. Ja. Så de är ändå liksom i stöten här. Ja. Så är bara frågan om det är så här reaktionshugg. För betet kommer förbi när de står där i gräset och trycker. Fast det här framme vi har fått alla stora. Känner du att håller på att klarna upp? Ja, jag känner det. Jätteblått överallt här nu. Ja, man måste säga att jag är faktiskt jävligt nöjd med mitt val av skor. Ja. Den där juicen kan du ju pressa, så kan du torka den över tobak sen. Så kan du rulla ihop det och röka det. Ja. Tycker du om det kastet då? Vad är det? Vad sa du? Vad tycker du om det kastet då? Liten bättre? Nej, liten verkar. En liten räcker. Jag fick in den jag kom in i hålet med kastet. Fan. Ska den inte komma upp någon där kan den? Så. Nu får du faktiskt lossna om du vill. Nu har vi haft vårt roliga hörru. Hörru Greta, klä på och gå hem. Ja. Fick du den? Nu är den nere i... Nu är den uppe i gräset. Eller? Jag tror att det blir en snebananare nu. Vad heter det på engelska? Sneebanana. Sneebanana. Han gjorde en bananrörelse jävla plötsligt. Jag förstår. Du tog han i sidan. Jag tog han i ryggen. Ja. Det är lite osportsligt Björn. Du köttade in den i ryggen på det är klart. Vill de inte hugga så jag menar, de får faktiskt skylla sig själva lite grann. Jag visste ju att den bodde där. Ja. Ja, jag är på din sida. Jag tycker du gjorde helt rätt. Okej, ska vi ta dem nu? Nu tar vi dem. Okej, då säger jag varsågod svälj. Ut i regnet. Det här är ett hugg där borta i området. Alltså gäddorna brukar ha en förmåga att känna på sig när det ska komma skitväder och vara liksom hungriga precis innan. Så därför jag hade lite race i morse att de liksom hade koll på det här. Men det var ju liksom huggperiod också. Hur tänker du kring färger då Björn? Vad brukar du använda för färger i olika förhållanden? Eller? Alltså överlag så brukar jag säga när det är sånt här väder mörkt, då vill jag ha mörka färger. Gärna lite mörkt egentligen. Och när det är sol så gillar jag gärna lite glitter liksom. Sen så är jag är svag för vitbukade beten liksom. Själv då, vad tycker du? Jag tror som det är. När det är mulet ute eller mörkt, då vill jag i alla fall ha ett silhuettbete. Ja. Något som är liksom svart eller grått eller fluorött, något sådant som kan bilda en schysst silhuett uppåt för fisken då. Just det. Om det är växlande molnighet så skadar det ju inte att ha något med någon form av folie i kanske så att det stänker lite så att det liksom blir lite reprismer utav antingen guld eller silver då. Men jag tycker att guld som är lite, föredrar jag i de flesta fall då. Ja. Sen sådana här beten med olika UV-coating och allting tycker jag kan vara rätt schysst också. Speciellt om det liksom är växlande molnighet med sol som bryter igenom då får man ju fram den här, då börjar det ju nästan lysa om de här UV-beterna, så här motoroil eller vanlig lila UV eller vad man nu använder för någonting. Och de kommer ju fram jävligt bra då. Mm. Så det tycker jag är schysst. Men sen runt lek så vill jag gärna ha rödsvarta beten, alltså så här fluorröda med någon svart rygg eller någonting där. Jag inbillar mig att den här röda färgen på något sätt triggar gäddorna runt lek. Jag tror inte att det är för att det skulle vara någon så här blodsignal liksom. Det tror jag inte en sekund på. Men just den där fluorröda färgen på något sätt så har jag i alla fall haft väldigt bra lycka med dem liksom, speciellt runt lek då. Mm. Gå ut på djupet och kör lite grann och sen byter vi plats. Ja, tycker jag. Jag har lite ställen lite högre upp som vi skulle kunna testa också.
Ja. Ja, vi kan prova något nytt nu. Nu har vi fan bankat på marken. Ja, nu kliar arslet. Man kliar tillbaks. Det tycker jag ska. Vad du inte ska göra är lukta på fingrarna. Jag har ingenting emot att du ska klia, men du ska nog inte lukta på fingrarna. Det är tips från coachen. Det är tips från coachen. Ja, men jag ska ta det med mig. Det är en av de visaste sakerna du har sagt idag, måste jag säga. Don't do Så jag it. känner att, liksom, att jag har någonting att ta med mig av det här otroligt härliga mötet. Ja, ja. Bättre eller? Nej, jag tror inte det. Ut i branten där. Försiktigt Men hör, hugg. ser du nu att det börjar trycka på i grejerna igen? Men nu fick vi på mjukbete igen. Vad ska ju varit beroende på att vi fiskar bara mjukbete just nu. Hur mår dina stumpor förresten? Jo, de fortsätter att suga upp. Det finns lite kvar att ge. Men du skulle vara rätt snabb på löparbanan med de där dojorna. Ja. Ja, men det ska vara växlande molnighet och sol idag. Ja, Åh fan. någonstans är det ju det också säkert. Ja? Ja, någonstans lär det ju vara växlande Ja, molnighet. absolut. Men nu börjar jag faktiskt tro att vattnet börjar hitta undersidan av foten också. Ja, men det är bra. Då ifall du har haft någon smuts här så kommer den luckras upp nu sakta men säkert. Det är fan tappra idag som står och bankar i det här vädret liksom. Ja. Ska komma till en varm stuga som Jakob har värmt upp. Kan man ju alltid hoppas i alla fall. Det var 5-bars pappa då? Ja, tufft. Det är 3 som bor kvar hemma. Så att nu är det lugnt. Jag har ju bara 3. Och 3 hundar. För 3 hundar? 3 hundar. Ja, men dra åt helvete. Ja. Så vi har hundar och så vi du är har alltså nummer 7 på listan hemma alltså? Nej. Nej, 8 blir det ju med frugan då. Ja, brevbäraren. Så vi får post 2 gånger. 9! Vi får post 2 gånger om dagen. 10! Men du hade ju en grym jävla dotter på fotboll, sa du? Ja. Eller hur? Hon är jätteduktig på fotboll. Ja. Så att man ska hinna med det också. Skjutsa fram och tillbaka till fotboll och det är matcher och det är träningar och liksom. Kolla den här. Hör. Jävlar vilken knaning. Satan i gatan. Där vill man inte heller gå på. Ja, nej det är så. Dottern hon spelar fotboll och grabbarna de spelar tv-spel. De spelar fotboll fast på dataskärm? Ja, precis. Ja. De blir inte lika svettiga. Nej. Men säg inte det! Nej, ibland så far de runt när de spelar så att man undrar. Har du några aggressiva spelare eller är de okej? Jag tror att de har allt möjligt. Hör, här är ändå 4 meter. Det här behöver inte vara ett dåligt ställe. Nej, det här är ju här känns som ett jättebra ställe för dem att kliva in. Också. Ja. Har du hört det någon gång när du varit och fiskat där på någon älv att det är banjospel i bakgrunden? Bara. Ja. Man är lite orolig. Eller är man det? Man kanske går och lyssnar efter musiken. Det hör ju till liksom life experience att liksom nypa örat och få låta som en gris. Tänk dig vilken historia på puben sen. Eller hur? Aha, jag kommer ihåg när vi var fiskade på det där. Då var det liksom helvete vad de körde på. Oj, det här var ju piggare. Lång lina på den där. Ja, helvetes lång lina. Tog direkt i kastet. Första vevstoppet. Han inte ens med ett ryck.
Den här är bättre eller? Ja, den här lär ju vara bättre. Tror jag. Jag tar lite lina här. Bäst idag va? Ja, det är det. Absolut. Är det vår meterfisk? Kan vara det. De är så jävla starka här inne. Ja, helvete den är stark. Uff, den sitter inte bra alltså. Lossnar den eller? Låt Ingen han. jättegädda så att jag menar. Nej, det är en jättegädda, men den är okej. Ja, den sitter i mungipan så den sitter bra visst. Ja, på UV-lasern föll den här dagens största i alla fall. Det är perfekt för UV-fisken nu med det här ljuset som är så lyser de här upp väldigt kraftigt. Så att... Det var kul. Ja, det var ju skönt. Grymt! Ja, grymt starka fiskar. Ja, jättestarka och jätteslanka. Inte den tjockaste, men även dartpilar kan ju slåss. Jävla fight det var Ja. alltså. En metersfisk. Ja, stenhård. Grymt! Ska du släppa tillbaka den? Ja, det tycker jag. Oj, ja. Så. Ah, Buster! Ja. Lazy King! Stekfisk. Ja. Stekfisk. Men återigen, sluta regna. Ja. Lite varmare i luften. Får de bara liksom lite stund på sig så Ja. kommer de. Det där kändes som att det var mer så här reaktion. Det hände. Reptilhjärnan sattes igång. Bam! Det sa plaskade, han simmade i, så tog jag 2 vedtag och ett Ja. stopp och då var det liksom. Då var det kiss, goodbye, good night. En liten spratt där. Ja, det var... Så det var Jag inte den såg största. den tog. Nej, det var skit. Vad sa du? Nej, det var skit. Jag tror det var Varför då? fisk. Yxa. Men när jag får bort ena kroken sätter den andra i ryggen. Bra där. Nu ska vi se. Brukar du alltid ryggkrokar dina? Vad sa du? Brukar du alltid ryggkrokar då? Störst träffyta där för krokarna eller? Vill du få en till där borta i gräset? Ja, vi sista kan chans. avsluta ta några Ja. kaster. Men just nu sitter jag ju där borta så att... Ja, just det. Men du, jag skulle ändå dit. Nej, roligare så blev det inte. Tappa sista fisken. Ja, det gjorde det. Men det gjorde inte jag. Nej. Men vi kan i alla fall understryka det här. Det är att Lazy Jerk vann ju duktigt idag. Ja, det hårda beten var ju överlägset. Ja. Stort tack för den här dagen. Hörru. Ja, tack själva. Tack var själva. grymt. Ja, det har varit superroligt att vara ute och provat älggäddorna. Ja. Och känner hur det känns att bli rejält regnat på. Det var blöta. Ja, Ja, det var grymt i alla fall. ja, det var jättetrevligt. Ja. Nu blir det hem och grilla och du ska vidare. Ja, jag ska vidare på nya äventyr. Precis. Jag ska hem och torka mig. Ja, det är bra. Torka skorna också kanske. Ja, hyfsat. Mm. Ja, vi får tacka för oss för den här sjukt roliga dagen måste jag säga. Med mycket fiske, eller mycket fisk. Både mycket fisk och fiske. Precis, vad det jag skulle säga. Och en bra avslutning på en stor fisk också. Ja, kanon. Metersfisk är inte Ja. ofta man får. Ja. Inte varje dag liksom. Nej, det är ju så. Det är ju fantastiskt, speciellt på älv liksom, att få en sån här stark och rolig fisk. Ja. Ja, superroligt. Grymt! Vi ses snart igen.